hugger du nu. Jag måste bara filma det här. Ja, det här är ju främt. Nu har ni nog skrämt dem med de där maggotarna. Det är nog maggotarna som har skrämt skiten i dem. Ja. Ja, kolla! Nej, det var nog han. Nej. Nej, där kom den. Ja. Ja. Vad fan är det? Nej! Det är sjukt. Nej, det här kan inte vara sant. Jo, det är helt sant. Sant.